Nej, men det var en tuff match. Sydkorea är ett riktigt bra motstånd och det visste vi sen innan. De är tekniska, de är spelskickliga, de är bra på att spela sig ur situationer. Buchanan, beskriv henne som försvarare. Hur är hon? Nej, men det är en fantastiskt duktig försvarsspelare, liksom snabb, ofta välplacerad, gör många viktiga brytningar. Kanske liksom ledaren i Kanadas försvar. Definitivt en av de bästa som finns, tycker jag. Man får ändå ge England att det är ett otroligt bra landslag och de presterar på en hög nivå. Och det har inte vi gjort, det här mästerskapet kanske så som vi vet att vi kan. Jag tycker att de spelar med en otrolig fart och de har snabba spelare, tekniska spelare och väldigt spelskickliga spelare, så att det är ett väldigt, väldigt bra lag. Ramona Bachmann, henne känner vi till sedan tidigare och en spelare vi måste försöka stoppa definitivt. Hon vill ju ha mycket boll och gillar att driva boll, hon är tekniskt skicklig så det gäller att ligga tätt på henne. Så det känns som det finns jäkligt många heta, men om man kollar nu ifrån träningsmatcherna så tycker jag fortfarande Lauren Hem i England ser otroligt het ut. Hon fortsätter bara hennes form hon har haft nu hela året. Jag tror att hon kommer att verkligen få ett internationellt genombrott i den här turneringen. Hon är otroligt svår att stoppa. Sen har vi också Katoto i Frankrike, målfarlig nummer 9 som mycket väl kan vinna skytteligan. Vi har ju såklart Bonmati och Putellas i Spanien, de två mittfältarna som är fantastiska fotbollsspelare och som också gör väldigt mycket poäng. Jag tycker att de gjorde en fantastiskt bra match, ett väldigt bra fotbollslag med bra spelare. Det tror jag verkligen är ett lag vi måste räkna med i den här turneringen. Tyskland har alltid varit bra så genom alla år, men kollar man historiskt sett så har ju Tyskland tagit enormt många medaljer i många mästerskap och har alltid producerat bra fotbollsspelare. Jag har haft speciellt en förebild, Ramona Bachmann. Hon blev väl min förebild när jag flyttade in till Rosengård. Hon spelade i A-laget då och jag kollade på nästan alla matcher och då blev hon min största förebild. Sen Marta har jag också kollat väldigt mycket på. Hon är ju en fantastisk fotbollsspelare. Fantastisk spelare och har gjort ett väldigt, väldigt bra mästerskap hittills. Det är inte bara att hon har gjort mål och hon har gjort 2 assist, men hon har också varit väldigt, väldigt involverad i deras spel och skapat mycket lägen. Haft bra inspel och är en spelare som jobbar väldigt aggressivt i försvarsspelet också. Så att jag är inte förvånad över det här mästerskapet som hon har gjort, för att hon har en stark säsong i Arsenal bakom sig också. Har varit en poängspelare för oss och varit väldigt viktig under våren. Tagit otroligt stora kliv och haft ett jättefint landslagsår också. Hur är hon som person? En person som man skrattar väldigt, väldigt mycket tillsammans med och har otroligt mycket energi. Bara en väldigt, väldigt rolig person att vara kring. Men det har ju också varit väldigt fina mål av de här lagen som har gjort väldigt mycket mål. Det har varit bra fotboll från deras sida. Väldigt bra fotboll från de nationerna. Vilka är det som imponerar mest på er av de 3 lagen? Tyskland, Frankrike och England? Jag skulle nog säga franska stilen än så länge. Alltså i den matchen de hade och hur de utförde den på ett perfekt sätt. Ja, men där och då kände man sig ju också förutmjukad på ett sätt när det står 4-0 på resultattavlan. Det känns liksom ovärdigt. Nej, det är ju fortfarande en av få fotbollsmatcher som jag inte har sett tillbaka när jag själv spelar. Jag brukar gilla att titta på matcher igen och analysera och tänka och så, men där och då det var för tufft att se den igen. Jag har fortfarande inte gjort det. Alltså det gör ju ont i hjärtat. Alltså när matchen fortsätter där och de har gjort 3-4. Man lider ju ändå då liksom. Deras 4 högsta spelare är världsspelare, riktiga världsspelare och spelare i riktigt toppklubbar. Så att vi hade förväntat oss en tuff match där bak. Ja, men det är surt. Jag tyckte också, som jag sa tidigare, målet kommer vid ett tillfälle där jag känner att det är vi som har trycket på dem. Alltså det är alltid irriterande. Men det visar ju att ger man dem minsta lilla så tar de det. Det var vi väl medvetna om innan, att det är skickliga fotbollsspelare vi möter. Självklart, idag hejar vi bland annat på Australien mot Norge. Så. Jag tror det landar hos Norge. Nej, jag tror de gör detsamma i vår match också. Det är fotboll, alltså det där kan hända. Jag tyckte Norge inledde ganska starkt och började bra. Och sen kommer en straff från ingenstans och så vänder matchen och så blir de skärrade av det. Så fortsätter England att ha publikstödet med sig och det är incidenter hit och dit och det är också taktiska saker. Så det är ju det där som är det vackra med fotboll, att det kan hända. Men skulle Norge och England spela mot varandra 10 matcher så skulle ju inte alla sluta 8-0, utan Norge skulle lika gärna kunna ha vunnit en sån match. Så det var mycket tillfälligheter igår, men såklart otroligt tråkigt för mina norska lagkamrater och jag
vet att de kommer vara supertaggade på söndag eller på deras nästa match att ta revansch. Martin är ju en fantastisk fotbollstränare. Jag tycker fortfarande han är en av de bästa fotbollstränarna jag har haft. Så att det är klart att jag lider med honom. Han är också en fantastisk människa och bra person. Så att jag lider med honom på samma sätt som jag lider med mina lagkamrater. Och det är tråkigt att se dem ha det tufft där ute, för jag vet att de är fantastiska fotbollsspelare och han är en fantastisk fotbollstränare. Ja, men England såklart, eftersom det är deras hemma-EM. Så att jag tror att de kommer vara riktigt vassa i den här turneringen. Jag vet ju hur duktiga spelare England har och de har väldigt bred trupp, så jag säger England. Barcelona har tagit de kliven som de har gjort som ett klubblag, och att det är många från just Spaniens landslag som spelar i Barcelona, så ser jag väl ändå att de skulle kunna vara en liten uppstickare. Spanien skulle jag nog säga. För att jag tycker de är ett väldigt bra lag som har utvecklats mycket nu också på senaste tiden. Väldigt tekniska och roligt sätt att spela, så att det tror jag kommer bli tufft. Det finns väldigt många bra lag i EM. I England som host tror jag kommer bli bra. De har ju fått in en ny tränare. Om hon får ihop det på kort tid så kan det bli väldigt bra. Spanien får man väl ändå höja ett varnande finger för. Jag tänker Frankrike kan bli lite intressanta. Nederländerna som var i final. Tyskland, varför inte Tyskland? Det är klart att Ramona Bachmann nämns då. Hon är ju en fantastisk fotbollsspelare, bra på väldigt mycket, men en av hennes styrkor är djupledsspelet. Hon är otroligt snabb, så att de har några riktigt världsspelare i Schweiz. Vem vill du helst inte möta? Ja, Wendy Renard är inte en otroligt skicklig back. Skulle jag ta någon i damallsvenskan så Faith Ekidi. Ja, vad säger du Lisa Dahlqvist, Hopp Solo här, avstängd i 6 månader? Ja, men jag tycker det är hemskt alltså. Hon är ju så besviken och ledsen. Det är ju liksom en människa som har offrat hela sitt liv åt fotbollen. Och det är starka reaktioner för något som jag tycker är lite för hårt. Borde hon ha haft något straff överhuvudtaget? Nej, det är så svårt att säga, men man kanske skulle ha tillsägelse om det nu hade behövts. Men ja, det är ju en reaktion direkt efter matchen som de här orden kommer, och det är klart att då kan man få spy sig lite. När du ser de här bilderna, hennes reaktion när hon får reda på straffet, hur känner du då? Ja, men det är så tråkigt. Det är inte det här fotbollen ska handla om, att personer ska bli så här ledsna. Och, ja, men jag tycker det är supertråkigt. Jag lider verkligen med det. We know it will be a tough game tomorrow. Portugal have been playing 2 really good games, I think, and obviously they have a lot of individual qualities, really technical players, and the 2 strikers, both Silvas, have been performing really good. So it's going to be a strong Portugal we will manage to play against tomorrow. Jag är otroligt ledsen för hennes skull. Jag vet hur gärna hon hade velat stå här på den här scenen. Tråkigt för fotbollen generellt, för vi tappar en av de största stjärnorna där ute. Nej, det gör mig väldigt, väldigt ledsen. Otroligt tråkigt. Det är en världsspelare, yttersta klass, och det är ett stort tapp för Spanien såklart, men också ett stort tapp för mästerskapet. Det är en fantastisk spelare som har otroliga kvaliteter som höjer spelet i stort, så det är väldigt synd. Jag lider verkligen med henne. Det är rysningar av kroppen, för man vet hur ledsen man blir när någonting sånt händer, och att komma så tätt inför mästerskapet, jag känner att jag blir känslosam bara här när jag pratar om det. Man vill inte att det ska hända någon, oavsett om det är en medspelare eller motspelare. Hon har blivit utsedd till världens bästa spelare och haft en otroligt viktig roll både i Barcelona och i hennes landslag. Tråkigt för henne själv att missa det här mästerskapet. Tråkigt för landslaget som har en viktig spelare i henne, och tråkigt för alla som ska se på det här mästerskapet att inte få möjligheten att se på henne som spelare och hennes kvaliteter. Ja, men otroligt sorgligt bara. De har ju Bachmann och de har ju Velti på mittfält och forwarden i Barcelona som jag inte kan uttala namnet på. Det är ett lag som har bra spelare, så att det kommer absolut inte bli någon walk in the park, utan Ramona Bachmann som är en klassspelare, och sen så har de ju Anna som jag spelar med till vardags hemma, och även Lea Velti som är en bra mittfältspelare. Så att, en fysisk spelare. Hon är en snabb spelare, går in 100% i alla dueller och hårt jobbande.
och också en flexibel spelare du kan använda henne i många positioner, så att en bra spelare har ett lag, men väldigt betydelsefull. Nu har vi sett i träningsmatcherna då mycket att hon kommer runt på kant och även att hon har nickat in bollar på bakre stolpe, så att det är en påpasslig spelare, så att vi behöver se upp med henne. Nej, men absolut en av världens bästa spelare. Det har jag sett i träning och det har jag fått se i match. Ja, men det kommer vara en tuff uppgift för oss att ta hand om. Hon är också enligt mig väldigt komplett spelare. Det finns inte mycket som hon inte är bra på och som hon inte är skicklig på, så att det säger väldigt mycket. Framförallt så är hon ju väldigt målfarlig. Gör mål på egentligen alla möjliga sätt. Skott utifrån, det är inne i boxen. Det är väldigt styrka som forward att kunna vara farliga i alla delar egentligen. Sen är hon ju väldigt bollskicklig och otrolig förmåga att kunna sätta andra i bra lägen också, så att det är inte bara hon som gör mål, utan hon kan även skapa bra lägen för andra. Det är klart att man inspireras av att ha en så pass skicklig anfallare och spela bredvid. Hon har haft en fantastisk säsong hos oss i Chelsea och hon är en måltjuv. Men visar också att hon faktiskt också är en framspelare, och hon har haft en hel del assist i Chelsea också. En stor nyckel i Australiens spel, det tycker jag är väldigt tydligt när man ser dem spela också. Så targetspel, men också hennes boxspel och hennes djupledsspel. Det är de 3 grejerna som är hennes absoluta styrkor, tycker jag. Så att, nej, jag skulle inte säga att hon har några direkta svagheter. Hon är verkligen en forward, av den yttersta världstoppen. Om inte en av världens bästa 9 är hon ju verkligen. Och hon har utvecklat sitt targetspel också, vilket kanske var det hon i vart fall uttryckligen berättade för mig att hon ville utveckla när hon kom till Chelsea. Men det har hon utvecklat, så hon har blivit bättre på det också. Jag tycker att hon blir mer och mer komplett och har väldigt många bra kvaliteter. Men hennes extrema snabbhet och hennes boxspel är väl de absoluta spetsegenskaperna. Deras kapten och spelat alla matcher för England hittills. En otrolig kvalitet i sitt anfallsspel med sin passningsfot och skicklig med bollen. Jag tycker att det är otroligt kul att möta Wiedemann, för jag vet att jag måste vara på tårna. Jag måste vara den absolut bästa versionen av mig själv för att hålla henne borta från målet. I omkring straffområdet så är hon extremt lurig, så det gäller att inte sälja sig. Det är fortfarande EMs bästa 9, i vart fall en av EMs bästa 9, så att vi får det motståndet redan i gruppen, det är tufft, men det är också en bra utmaning och det blir en bra värdemätare var man står. Vi har aldrig räknat bort Tyskland. Tyskland är ett mästerskapslag och de presterar alltid mästerskap, och vi vet vilka otrolig kvalitet de har i sitt lag, och med tanke på det de presterar mot Danmark så seglar de upp som en av favoriterna, helt klart. Och vad är det Tyskland gör som de gör bra? Ja, de spelar snabb teknisk fotboll, de har många kombinationsspel, och det var otroligt kul att se deras match mot Danmark faktiskt. Det var inspirerande, och det ser ut som att de njöt av att spela fotboll, och det var faktiskt kul att se, så vi får se om de lyckas fortsätta prestera som fotboll. Det finns Debinja till exempel, en av världens bästa spelare i mina ögon. Otroligt bra form. Det var många fler som man kunde se igår som kanske inte är så kända egentligen, men man kunde se vilka bra kvaliteter de har. Så att de kommer ju sätta vårt försvarsspel på prov, och de kommer tvinga våra anfallsspelare att klara sina 1-mot-1-dueller. Så att det är ju verkligen ett bra test sett från alla aspekter, tycker jag. I ligan där du spelar så har du fått se på nära håll några av deras spelare som nu har kommit till er liga. Vilket avtryck har de satt? Tänker Sam Lewis, Alex Morgan har ju varit där också, Rose Lavelle bland annat. Ja, men det är ju tydligt att se vad de amerikanska spelarna har gjort med ett lag som City och hur de har höjt det laget. City har presterat otroligt bra den senaste tiden, och framförallt Sam Lewis har ju varit väldigt avgörande för deras spel och deras utveckling. Rose Lavelle har haft det lite tuffare att ta sig in i startelvan, men jag tror vi alla vet hennes kvaliteter, speciellt när hon spelar för USA. Så att det är ju 2 spelare som har höjt kvaliteten på ligan och höjt, ska man säga, hur kan jag bara det engelska ordet competitive ligan är. Vi möter dem ganska ofta i mästerskap. För mig personligen efter VM så känner jag väl, det var en sak jag ångrar, var att vi inte fick en till match mot USA, för att jag vill jättegärna mäta oss mot dem så ofta som möjligt. Så vi är ganska bra på att outplay each other, eller som man säger, att vi läser av varandra, och vi är fysiskt väldigt starka båda lagen. Så de är väldigt skickliga på mittfältet, så det handlar om att vi försöker skärma av och inte låta dem få trilla boll för mycket på mittfältet. Jag tycker hon är väldigt duktig spelare, en bra mittfältare med bra blick och väldigt snabb och fin på boll, så att där måste vi hålla lite koll. Ja, Hedvig Lindahl vidare till semifinal i OS. Vad är känslorna så här strax efter slutsignal?
Jag är glad. Eller nej, dubbelt faktiskt. För varenda japanska som har gått förbi har sagt förlåt. Så jag kan inte göra det här längre för jag bara känner för mycket för motståndarna. Jag tycker synd om dem faktiskt, men samtidigt såklart glad och stolt över att vi genomförde matchen på ett bra sätt. Du sa till Tony Gustafsson efter den matchen att du var imponerad av dem. Ja, jättebra lag. Jag tror att de kommer utvecklas under hans ledning och nu vill ju de ha revansch. Så det blir ju en tuff match. Alla såg ju den matchen hur tuff vi hade det i första, så det blir väl en coachmatch där. Jag blev imponerad av Danmark igår mot Brasilien. De gör det riktigt bra. De har ett grundspel som de har satt med deras förbundskapten som de har fått jobba med ett tag. Man kan se att de har en tydlig spelidé och de känner varandra väl. Och så har de några riktigt unga, spännande spelare som jag tror kommer att få sina genombrott i mästerskapet. Så att de kan nog utmana.